Mm. Tack så mycket, eh, Tack. som Niklas var inne på. Vi skulle ju prata om vem som vann valet i sociala medier, men vi vet ju inte ens vem som eh, vann det riktiga valet riktigt än. Men eh, Karin Bäcklund heter jag. Jag var i alla fall digital strateg på kommunikationsbyrån Springtime till typ för två månader sedan. Eh, och jag kommer prata som att jag fortfarande jobbar där. Vad hände nu då? Jag glappar, jag tror. Ska vi se. Det här går ju bra. Så. Så ja. Idag, sedan två månader tillbaka, jobbar jag i egna företaget Not Just Cake med digital kommunikation och PR. Men som sagt, jag är här för Springtimes räkning. Mm. Jag heter Adam Hjort jag jobbar på Notified där NoteWide är en som där vi har analyserat valet eller vi har jobbat med över tusen kunder som analyserar sig själva, sin bransch, sina konkurrenter och så vidare. Och tillsammans med Springtime, eller jag och Karin, har då jobbat med det digitala valet och tagit fram en rapport varje månad för detta under mm. valrörelsen. Precis. Jag kanske ska eh, prata, eller berätta lite mer om det digitala valet. Då. Det var som sagt ett, ett resultat med ett samarbete mellan Springtime och eh, Notified som syftade till att lyfta och syna den digitala eh, diskussionen digitalt eh, under valåret, alltså från januari till, eh, fram till... Eh, eh, den 9 september helt enkelt. Och mätningarna kom från Notifieds eh, omvärldsbevakningsverktyg. Springtime stod för analys och eh, kommentarer. Och då har vi tittat på diskussionen av och om eh, de politiska eh, riksdagspartierna och i viss mån också eh, partiledarna. Eh, vi har tittat i ja, hur de har nått ut med sina budskap, följarantal... Men vi har tittat i digitala artiklar, bloggar Youtube, Instagram, Facebook, forum. forum. Mm. Ja. Vi har också bevakat val-hashtagsen. Hashtag valet2018, hashtag valet18, valet etc, etc. Det var rätt många valtaggar i år. Men Vi har försökt kolla på det här. Vi släppte en rapport i månaden från januari till september. Och varje månad lyfter vi också... Eh, en specifik sak som var kopplad till händelser i vardagen också. Och Det här var andra gången vi gjorde den här valbevakningen. Vi gjorde det också första gången under Supervalåret 2014. Och jag tänkte bara börja lite snabbt med att sammanfatta det vi har sett under valrörelsen. Och sen så kommer Adam att dyka in i siffrorna sen. Men vad vi såg var att det var en väldigt stor förändring sedan den tidigare, eller den förra valrörelsen. Helt enkelt. För Då så kunde man absolut inte se någon sorts relation i hur mycket partierna liksom proportionellt syntes digitalt I hur stora de också blev i valet. För Förra valrörelsen så, så var liksom de små partierna, så jag vet inte om ni kommer ihåg det, men Fi var det parti som syntes allra mest och som lyckades skapa mest engagemang och, och verkligen eh, kom ut. Men då ska man ju komma ihåg att de ekonomiska resurserna spelade ju ingen roll då. I, I samma utsträckning som nu, i alla fall. Utan Då betalade man med engagemang. Och det var väldigt mycket fokus på att skapa relationer med eh, målgrupperna. Och, eh, så. Som mindre parti kan man ju också eh, vara kaxigare och positionera sig både smartare och snabbare, eh, vilket också är framgångsfaktorer i sociala medier. Eh, och liksom, Även om jag sa att man inte såg liksom någon, någon direkt koppling till hur mycket man syntes i sociala medier och hur det faktiskt gick till i förra valet så är det självklart att de mindre partierna tjänade på att, att vara väldigt aktiva i sociala medier, även om de inte blev lika stora eh, IRL då, som de var eh, digitalt. Men så här har det inte alls sett ut. i årets valrörelse utan Vi har snarare sett att de flesta partier, men framför allt de mindre partierna har synts mindre än vad de gjorde sist. Igen då, det ska vi ha klart för oss. Nu spelar pengar en mycket större roll. Vi kommunicerar också i viss mån i stängda forum. idag. Det gjorde vi inte på samma sätt under förra valrörelsen. Och Samtidigt så säger ju alla politisk, politiska partier, de som jobbar med deras kommunikation att man har satsat mycket mycket mer under årets valrörelse än, än sist. Och Vad det kan betyda kan man gissa. Men jag har också fått det bekräftat genom att ha pratat med dem. så har de lagt lite mer pengar på att producera proffsigt innehåll. Det var väldigt mycket videos i, i årets valrörelse. Men en hel del av... Liksom budgeten går till att annonsera. Eh, så man har lagt mer liksom, pengar på att, att sprida budskapen, med mindre kanske på då att, att skapa engagemang och eh, relationer med eh, väljarna eh, och konversation. Vad gäller engagemang då? I början av året så var riksdagspartierna väldigt väldigt duktiga på att engagera de redan frälsta. Inte så bra på att engagera dem utanför den innersta kretsen. Och det här är ju tråkigt. Ja, det var inte så viktig bild, det var mest tummen upp. Men det är ändå tråkigt. Ja, jag tar min. Hur som. Jag kan inte göra två saker samtidigt. Ja, ja. Ah, nu kom ah, men Jag har den här till, till eh, nästa gång. Då. Eh. Ja, men Man engagerade i stort sett bara de som redan var frälsta. Och Det är ju alltid lite tråkigt att se. tycker jag. För att Politik i sig är ju frågor som verkligen engagerar, men man kunde inte förvalta det här engagemanget digitalt. Och det det är ju så, det vet Vi det har vi också sett i rapporten att den stora allmänheten blir ju mycket mer intresserad av politik ju närmare valet man kommer. Det är kanske logiskt, men ändå tråkigt när man sitter och bevakar det här. tycker jag. Men vi såg också under den största delen av valrörelsen att de inlägg på riksdagspartiernas Facebook-sidor handlade egentligen kanske inte om politik alls, utan var kopplade till vardagliga Aktiviteter. Allra bäst gick det när partiledarna fyllde år. till exempel. <laughs> och det här är ju faktiskt inte så unikt för politiska partier. Alla som jobbar med sociala medier vet att glad påskinlägg funkar rätt bra. Men i april så svängde det, och då kom plötsligt den digitala diskussionen att handla om migration och integration. Och man såg att en också var det största diskussionsämnet i traditionell media. Eh, helt Plötsligt så, så blev de mest engagerande inläggen på partiernas eh, Facebooksidor... Pratar om du? Så. Det här. Ja. Gör du? Ja. Eh, och samtidigt så såg man att... Jag mig här då. att även väljarnas viktigaste frågor enligt opinionsundersökningar också blev migration. så Helt plötsligt, och enda gången också under valrörelsen så i april, så matchade väljarnas viktigaste frågor och den digitala debatten debatten IRL. Går det bra? det funkar inte alls direkt. Det kanske är... funkar det inte med min? Här, du tar ut den. Ja, det jag kopplar fel. Ja, ja de kopplar fel. Ja. Men debatten var också väldigt het politiker emellan. Man var, liksom, pekade ut varandra som för eller emot invandring eller för eller emot Sverigedemokraterna. Eh, och Det var ty väldigt tydligt att man liksom förhöll sig mot Sverigedemokraterna och försökte liksom positionera sig efter dem. Och det var också väldigt tydligt att man faktiskt vågade ta i de här frågorna. Eh, från politikernas sida. De har ju fått väldigt mycket kritik under tidigare eh, val. att man inte liksom, Trots att Sverigedemokraterna har vuxit så har man inte vågat eh, prata om de här frågorna. Ja, det, kanske inte är glöpp här, det kanske är glapp någon annanstans. Jag vet inte. Nej. Aja, men Det var inte en sån upphetsande bild. kanske ändå Men att man lyfte de här frågorna triggade också igång väldigt mycket motreaktioner. Vi såg jättemycket antirasistiska inlägg i sociala medier. Det var memes, det var videos, det var olika bilder av olika slag. Ja, jag ska försöka prata vidare medan ni fixar det. Intresset för de här frågorna bidrog också till att Sverigedemokraterna då var ett av de partier som har skapat mest intresse digitalt. Det är deras inlägg som har skapat mest engagemang i form av kommentarer och delningar, samtidigt då som man ska veta att 40 procent, alltså nästan hälften, av, av de här är negativa. Och Det är också bara i sociala medier som diskussionen främst har handlat om Sverigedemokraterna. Det, ser inte alls ut så, eller det såg alltså inte ut så i traditionell media. Så Redan där såg vi digitalt att, att Sverigedemokraterna var liksom, syntes mer än vad de kanske borde ha gjort. Men på tal då om fake news och bottar. Sedan februari så var Sverigedemokraterna det parti som växte mest i följarantal i sociala medier. De växte ungefär 10 varje månad, medan de andra riksdagspartierna växte med 2-3 procent. De är överlägset störst på Facebook och också överlägset störst på Instagram. I maj så växte Sverigedemokraterna med följarantal på Instagram. Med 78%. I juni med 9 000 följare. Vilket var fler än, än vad några av de andra riksdagspartierna hade eh, då. Eh, och det har ju länge spekulerats i om Sverigedemokraterna har en massa falska följare i sociala kanaler. Och i, i, I juni så gjorde, eller juli där någonstans, så gjorde ju Twitter en, en, en räd där de tog bort en massa falska konton. Och vad man såg då var att Jimmy Åkesson var ju den stora förloraren. Han förlorade eh, 25 procent av sina följare på Twitter. Det var alltså 22 000 följare som han förlorade, medan de andra partiledarna förlorade mellan 0 2 3 procent. Ser man eh, också till deras följare på Instagram... Alltså nu ändrade ju Instagram om sina algoritmer. Vilket gör att Det är, väldigt, eller det är svårare att titta automatiskt om ett, ett konto har falska följare. Men bara man går in och tittar på deras följare eh, Så ser man att det är konton med konstiga profilbilder, konstiga namn, ingen biografi, inga inlägg. Alltså Alla tecken på att det är eh, falska... Eh, Många falska följare Så Vi har sett en, en falsk bild i sociala medier också av att Sverigedemokraterna är mer populära än vad de är. Vi såg också flera exempel på falska intryck i sociala medier under sommaren. Ni kommer ihåg allt hat som fotbollsspelaren Jimmy Durmas fick ta emot. Forskare från Lunds universitet tittade på det här efter och man kom fram till att majoriteten av det här hatet kom från automatiserade falska följare. För oss som bevakade också Almedalen, det gör, har Notified and Springtime gjort av en annan anledning, Men vi har bevakat den digitala kommunikationen i Almedalen under fyra eller fem år. Och i år så, för er som var på Twitter under Almedalen, så kändes det verkligen som att de främlingsfientliga tog över Twitter. Och det var så lite grann. För grann. Tidigare år när vi har bevakat så tittar vi på de mest retweetade inläggen varje dag. Och då har två främlingsfientliga Inlägg kommit upp under de tidigare åren, alltså sammanlagt under alla dagar har de tagits upp på listan. I år var det varje dag var det främlingsfientliga inlägg som, som toppade. Eh, och Tittade man då även manuellt då på för det här var precis innan liksom, Twitter rensade. Eh, tittade man då på, på de som retweetade, de mest retweetade inläggen eh, så, så också igen, det var ägg, det var inga bilder, eh, Det var konstiga, eller inga bion eh, etc. Eh, så det finns eh, liksom, starka bevis också på att, att vi har sett falska bilder av att, att eh, det främlingsfientliga eh, fick ta en... O, eh, onaturligt stor plats eh, digitalt. Och då kan man ju fråga sig Hur påverkar det här valet att, att man ser ett, ett, ett Sverige som är främlingsfientligt? Och, och har, där Sverigedemokraterna är, är väldigt, väldigt stora. Man får bilden av att, att Sverige är ett land i kris när Sverige kanske snarare är ett land som, som går bra eh, på många sätt. Eh, influencers också var en trend vi såg. Vi har sett det under några eh, tidigare Eh, val, eh, valrörelser. Men i år kom de. Det blev, fenomenet slog igenom. Eh, och Det är inte så konstigt. Influencers har ju lika stora räckvidder som många traditionella medier, eh, precis som också namnet eh, avslöja så har de stort inflytande på sina följare. Företag har länge jobbat med influencers och förstår att det är ett bra sätt att nå ut med specifika budskap till en specifik målgrupp, men nu har även alla partierna insett det. Alla partiledare gästade Margot Dietz, som en influencer, hennes parti Tempen, hon har gjort ett eget program. Vi såg dem laga mat på Youtube. Men de, gästade de gästade också Framgångspodden Värvet, för att nämna några eh, plattformar. där man kunde så se dem. Eh, men så, vem vann, då då, om man ska svara på den frågan? Ja, det beror ju naturligtvis på vad man betyder. med det. Men Nu ska Adam gå igenom de här eh, punkterna. helt mm. enkelt. Mm. Nej, som sagt, som Karin säger, så är det, bara att titta på valresultatet så är det lite oklart vem som faktiskt vann valet, även om båda sidorna hävdar att de vann. Och det är väl också någonting som behöver problematiseras, dels i ljuset av bottar, till exempel. FOI gjorde en undersökning på, på vilka inlägg som fick mest engagemang, och det visar sig att många, framförallt högerextrema inlägg, var från konton som klassades som bottar utifrån deras klassificering. Så att man behöver ta vissa av de här siffrorna jag kommer presentera med en nypa faktiskt. Men om vi kollar på rent generellt på antal följare. Och det här är då, det här är då mm. Instagram, Twitter och Facebook som de här staplade täcker. Och här ser vi, som Karin tidigare har nämnt, att, att Sverigedemokraterna har störst plattform. Vilket var inte alls som det såg ut förra valet som exempel. Och vi ser här framför allt att de har gått om Socialdemokraterna och vi ser även att de, de små partierna har relativt få följare. Men om man kollar på den enda egentligen anomalin här, eller den stora, om man, kollar egentligen, om man jämför det här med, med valresultatet så stämmer det ganska väl, förutom Sverigedemokraterna. En del av det skulle jag vilja tillskriva bland annat fejkkonton, men det finns mer större digitalt engagemang rent generellt. Det här är då från 9 september, så valdagen. Om vi istället då kollar på vem som hade starkast tillväxt under själva valrörelsen. Valrörelsen definierades från januari till september. Så har vi här på Facebook så ser vi att Ja, Sverigedemokraterna har högst tillväxt här också. Men vi ser även att Socialdemokraterna och KD faktiskt har väldigt stark tillväxt när det gäller följare på Facebook. KD kan man förklara dels med att de hade ganska få följare på Facebook innan, innan den här perioden och har, har satsat mer digitalt. Men annars så är det väl inte jättemycket som sticker ut härifrån. Tittar man istället på Twitter så är det väl lite så som det har sett ut på Twitter på senaste Att det är en plattform som inte präglas av särskilt stark tillväxt av vare sig aktiva användare eller, eller följare på, på, de social, eller på partiernas konton, som ni ser här. Vi ser att Moderaterna ökar väldigt mycket. Jag vet inte om man ska prata om en balieffekt här när det gäller engagemang på Twitter. Men framför allt så ser vi att det är ganska låga tillväxtsiffror om man jämför med Facebook och Instagram. Förlåt? Ja, yes, precis. precis. Det har skjutits för skjutits, Ja. Yes. Sverigedemokraterna längst till höger. Yes. Tittar man på Instagram däremot så ser man väldigt stora skillnader gentemot förra valet. Förra valet så var Instagram inte en prioriterad plattform överhuvudtaget av partierna. Det såg man bland annat på följarantalet, att det var, det var egentligen ett parti som hade en lejonpart av följarna när det gäller Instagram och det var Feministinitiativ. initiativ. Och I det här valet så ser man däremot en helt annan utveckling där samtliga partier har tresiffriga, eh, över 100 procent i följartillväxt, där Sverigedemokraterna, förlåt. som Karin nämnde, eh, ökat enormt mycket på Instagram. Eh, som sagt, ska vi ta de här siffrorna med en nypa salt? Gör man en stickprov, vi har inte gått igenom alla följare här, men gör man en stickprov så kan det visa sig att upp till 50 procent av följarna faktiskt är äggkonton. Eller man kanske inte säger äggkonto på Instagram, men det är fejkkonton. De har en, två följare, inte postar något innehåll överhuvudtaget. Så det finns en stor andel av bottar när det gäller framförallt allt Sverigedemokraternas konton. Yes. Kollar man istället på engagemang så har vi här siffror för Facebook. Det är tyvärr lite svårt att få engagemangssiffror för, från plattformar som Instagram, vilket hade varit intressant, men mycket av det är tyvärr stängt nu för tiden. Och samtidigt som Facebook är en absolut största plattformen med kanske, Ja, precis. Det kanske vi ska säga någonting om också. För Förra valrörelsen har ju Twitter har ju varit liksom det klassiska politiska diskussionsforumet. Men nu om man tittar på, jag tror det var april jag tittade på, Sverigedemokraterna på Facebook skapade 250 eh, typer av olika engagemang på deras inlägg, medan då på Twitter så var det 12 000. Så att det är en stor skillnad. Alltså på Facebook, det är där man de har liksom förflyttat sin politiska diskussion i år. Det är en, antal engagemang, så det kan vara en kommentar, det kan vara en like, eller en variation av like, då, som att älska, hata och så vidare. Liksom. Så det är sådana såna engagemang på Facebook-sidan. På posten precis. Yes. Uh, och här ser vi ju som sagt att, att Sverigedemokraterna sticker ut enormt mycket där de har. Uh, Jag kan försöka. Funkar om man kopplar ur. Ja, ja. Eller? Ja, nu funkar det. funkar nu där de har nästan tre gånger så mycket engagemang som något annat parti. Stora, stora skillnader, om, om man jämför det här med valresultatet, eller kanske framförallt förändringen av valresultatet från förra valet, så ser vi ja, men dels att Sverigedemokraterna ökade ganska mycket, kan förklara en del av engagemanget på sidan. Däremot två partier som ökade också väldigt mycket var ju både Centerpartiet och KD, om vi kollar procentuellt sett från föregående val som är däremot något man inte ser i när det gäller engagemanget på Facebook. Jag på lite. Det här är faktiskt engagemanget på, på valdagen, liknande siffror som tidigare. Kollar man istället på räckvidden, något som framförallt präglas av traditionella medier, så ser vi att det är inte är lika stora skillnader mellan partierna. Utan det är såklart, i augusti innan valet så var det betydligt högre räckvidd. Det här är då potentiell räckvidd inom samtliga mediekanaler. Där vi ser att det är ganska jämnt mellan Socialdemokraterna, Moderaterna och Sverigedemokraterna. Rent allmänt. Kikar man istället på omnämnanden, så det är varje gång ett parti har blivit nämnt, oavsett social kanal, så det är inte bara på deras ägda kanaler utan rent generellt i forum, Twitter, Instagram bloggar, ETC, så ser vi att det liknar bilden som ni har sett tidigare när det gäller engagemang, att Sverigedemokraterna har betydligt flest omnämnanden. Som Karin nämnde innan, det är inte nödvändigtvis positiva omnämnanden utan att det diskuteras väldigt mycket, samtidigt som migration och integration har varit stora frågor under valrörelsen. Det är en anekdot, det här är att Centerpartiet är faktiskt är det enda partiet som tillåter folk att posta på sin sida. Inget annat parti gör faktiskt det. Vilket är lite intressant, för det här skulle man kunna tänka sig att det påverkar engagemanget positivt, men det har vi faktiskt inte sett här. Nej. Men påverkade det här, eller Kunde man dra några paralleller då, till hur det gick i valet? Som Adam sa, Det var störst intresse för Sverigedemokraterna, Socialdemokraterna och Moderaterna. Det var det även i, vanliga, eller, det vanliga valet, i valet. Det var också ett lågt intresse för Liberalerna, för KD generellt sett för de mindre partierna. Så det var mer i proportion till eh, verkligheten då vi såg. Eh, Sverigedemokraterna eh, hade fortfarande flest följare i slutet. Men, men precis innan valet så var det Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och KD och kanske framförallt Ebba Busch Thor som, som spurtade. Eh, och de fick också fler röster än vad man eh, trodde i de senaste opinionsundersökningarna. precis innan valet Annie Lööf är också väldigt poppis i sociala medier, och, och det är hon ju också eh, IRL. Så att säga. Så man kan se liksom vissa ledtrådar från det digitala, eh, men det överensstämmer inte liksom 100%. Yes, och vad kan man säga då av att analysera sociala medier? Påverkar valresultatet överhuvudtaget när det gäller det? Sverigedemokraterna ökar med 36 procent sedan senaste valet. Någonting, om man bara enskilt skulle kolla på Sverigedemokraterna och det sociala engagemanget så skulle man säga ja, absolut. Det finns en tydlig korrelation här. Men om man däremot tar fler partier i beräkningen och kikar på till exempel Moderaterna som backade men generellt sett hade ganska mycket engagemang, inte sett i deras storlek, men rent generellt, som ett parti, så ser vi inte att eh, de backade ganska mycket senaste valet. Men de hade, eh, eh, och, och, och de hade lägre engagemang, men man kanske inte riktigt kan se den delen. Och de stora sakerna som sticker ut här är, som jag nämnde tidigare, Centerpartiet och KD, som hade betydligt lägre engagemang sett till deras eh, ökade eh, valresultat. Mm. Och det är väl någonting man kan säga. Förlåt. Jag skulle bara sticka in det, Samtidigt då Ebba och Annie har varit otroligt populära i sociala medier, så det kan ju ha varit de som har dragit den Precis, det, kan ha, det har bidragit tydligt också här. Gör man en korrelationsanalys däremot och försöker titta på till exempel förändring i valresultat med, med engagemang eller ökad räckvidd och så vidare, så kan man faktiskt inte hitta något tydlig, någon tydlig korrelation överhuvudtaget. Vilket är lite tråkigt för mig att stå här och säga, som, som jobbar med just analys av sociala medier, att vi inte kan se det tydliga sambandet. Det kan bero på många saker, såklart. dels så kan det bero på att det finns, eh, större fanns större personfokus på till exempel de partierna, både Ebba Busch Thor, som eh, enligt svenska folk presterade bra i partiledarundersökningen, men även eh, Annie Lööf, som hade väl, det var väldigt mycket personfokus kring henne, att folk gillade henne och därför valde att rösta på Centerpartiet som exempel. kan förklara delar av det, men det skulle inte förklara allting. skulle jag säga men om vi ska svara på frågan som vi skulle svara på, då, vem vann i sociala medier... Eh, tyvärr så kan man ju på något sätt säga att, att Sverigedemokraterna vann i, i viss mån för de fick alldeles eh, o, oförtjänat stort eh, utrymme. Eh, samtidigt, så, eh, pra, när vi lyssnade på keynoten här i början så, så eh, har ju de frågor som triggar eh, vårt... Liksom. Vi vill dela och vi vill uttala oss, det retar oss. Så att, ja. Hade du något mer? Nej, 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 men det är väl så. Alltså, det kan man ju se, när det gäller engagemanget rent allmänt, så att, att Sverigedemokraterna har suckit ut enormt mycket under den här valrörelsen. Och vi kan se även att, att det har påverkat den allmänna debatten, att migration och integration var en av de absolut största frågorna som diskuterades mest under Uh, nuvarande miljö och klimatsituation? Liksom. Mm. Förlåt, du har en fråga. Oh, det är ju en sak det som kommer från deras hemsida, men jag tycker inte jag ser Sverigedemokraternas eh, egna sida, Retreatas och så vidare. Däremot så har det ju alla de här grupperna med Stå upp för Martin Temel, Stå upp för det, Stå upp för Sverige, Pensionärsuppropet. Mm. Och det bara kryllar med deras propaganda i det, mm. fast det är ju då andra människor som gör det här. Mm. Så det tycker jag är det som jag har sett mest mm. runt det här valet. Mm. Ja, men så är det absolut. Det är ju inte framför allt, det, det kan vi se rent generellt, att jag, i vissa fall så är det direkt partikommunikation. Sen vet man inte vem som ligger bakom alla grupper. och så vidare alltid. Men det är absolut så att det är inte Sverigedemokraternas egna kommunikationsdirektör som har postat någonting till exempel. eller deras sociala medieansvariga som har postat någonting som har drivit väldigt mycket av engagemang i de stängda grupperna. till exempel. Oavsett om man tycker om Sverigedemokraternas metoder och så där, är det rimligt att säga att det är oförtjänat bra, så att säga? Engagemangsskapare och så där. Någonstans har man gjort någonting rätt. Sen kan man diskutera alltså vilken metod och vad det har lett till. Så att säga. Men är det rimligt att dra den slutsatsen att de har fått oförtjänat mycket Alltså jag, om man, jag tror att det ligger någonting i att vi blir uppretade av deras politik. Och det hjälper ju dem. Det, om man ser till kvaliteten på deras innehåll så skulle jag absolut säga att det, det är oförtjänat. Men, men samtidigt, alltså de har lagt väldigt mycket. De, det är det, de partier som har postat mest. Alltså så de gör ju absolut saker rätt. Men jag tycker liksom att man ändå kan säga att de har fått oförtjänat mycket. Och, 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 men samtidigt man hjälper man ju också till när man, när man delar och, och kommenterar negativt. Så, och det, det visar ju, siffrorna visar ju att de får jättemycket engagemang trots att det är negativt. Så, så, så det blir ju en lite felaktig bild. att tillägga en kort så. Ja, men Just det när det gäller oförtjänat handlar ju också om, ja, men som, som vi såg tidigare idag under keynoten, att när du uttrycker det mer extremt och så vidare får du, får du mer engagemang. På det sättet skulle du också kunna säga att det är mer officiellt, även om jag kanske inte skulle använda just det begreppet. Det vi vet är ju att engagemang driver oftast väldigt mycket interaktioner. Men sen om vi backar egentligen fyra år tidigare till förra valet så vet vi också att Sverigedemokraterna var duktiga på att använda sina digitala kluster för att skapa engagemang och dialog och kanske hade någonstans ett försprång mm. jämfört med våra mer traditionella partier in i den här valrörelsen. Det ska man inte heller glömma. Nej. Tack snälla för att ni ville vara här och eh, hjälpa oss med de här siffrorna. Ja, tack vi komma. för att vi fick komma.